Hej allesammans och hjärtligt välkomna hit till Finlandsinstitutet. Då har jag stora äran att presentera vår gäst för kvällen, Mikael Niemi. Så, en applåd. Och Mikael är i samtal med litteraturvetaren och översättaren Janina Orlov. Tack också till Tornedalningarna i Stockholm för samma arrangemang ikväll. Så roligt att se så många av er här. Och det här kommer ta ungefär 45 minuter och sen efter det så är det tid för lite frågor. Och om ni vill ställa en fråga så vänta på att jag hämtar en mikrofon åt er, så hör säkert alla i publiken också er fråga. Och efter samtalet så kommer böckerna att finnas till salu där ute för 200 kronor om ni vill köpa. Det går med kontant eller med kort. Men då så ska jag ge över ordet till Mikael och Janina. Välkomna. Tack. Och välkommen Mikael till Stockholm. Tack så mycket. Tack så mycket. Det, när jag googlade på dig inför det här samtalet så slog det mig att du firar ju egentligen 30 år som författare i år. Eller om man ska vara riktigt noga så är det 35 år som författare. Det kan stämma, ja. 30 blir det. 30. Jag fick ut min första diktsamling, ja. Ja, men på något ställe står det att du har en diktsamling som heter Rusning. Ja, fast det var som en stencilutgåva. Jag räknar från börjar från Norstedts. 88. 88. Jo, jag har hållit på länge. Men jag är ju 58 år nu. Jag har skrivit sedan jag var 15. Så att jag har skrivit hela livet. Och håller man på nog länge, då blir man till sist ganska bra. Nå, kanske inte alla blir det, men det är en annan sak. Ja. Men det där, hur börjar hela ditt intresse? Alltså varifrån kommer ditt berättande? Ja, jag upptäckte det i puberteten mer på allvar. Jag bodde i Pajala och där var ju intresset inte bland mina killkompisar så värst mycket litterära. Utan jag märkte bara att det kom ett behov att skapa och uttrycka mig i språket. Och jag hade, det var inte bara i ord, utan jag höll på med musik och tecknade lite grann och så. Men det var orden jag var bäst i. Mm. Det är som att man har ett instrument och där svarar det plötsligt. Så då kände jag att här har jag någonting. Så det var väl så det började. Men jag hade det hemligt. Jag sa aldrig till någon att jag skrev, för att det var inte den sortens... Det var liksom att inbjuda till att få på käften, om man skulle säga. Skrev dikter på fritiden. Så det gjorde jag inte, utan jag höll det hemligt tills 18-19 års åldern ungefär. Mm. Men det där, om man tittar så här, jag tänker på det, när du säger att orden var ett instrument för dig, så kan man ju, alla som har läst dina böcker, så vet ju att texterna präglas av musikalitet. Alltså det är ju egentligen som att läsa musik, eller det sjunger i de här. Ja, det är roligt om det är så, för att jag tror att det kanske framförallt rytmen jag vill åt i texten. Alltså man kommer uppifrån Tornedalen, och under den tiden speciellt så har vi inte så mycket författartradition helt enkelt. Utan man måste hitta en egen ingång i litteraturen. Först försökte jag göra det via svenska författare, så att säga, riksbekanta Stig Dagerman och Gunnar Ekelöf och sådär. Men sen märkte jag att det var inte riktigt bra. För det första var jag inte lika bra som dem, men också att de skrev på ett annat sätt. Jag var tvungen att hitta mitt eget sätt, och det var ju det här finska, svenska blandningen. Och det är också då en viktig grej, det är att det är det muntliga kommer in. För folk uppe hos oss har ju inte skrivit särskilt mycket, många böcker genom åren. Och det beror på att man hade ju meänkieli som modersmål. Och så lär man sig att läsa och skriva på svenska. Men man har ju berättat muntligt för varandra i alla tider. Och det är ju egentligen litteratur det också. Absolut. Så att den äldsta litteraturen vi har bevarat, den är från 1677, Islossningen, Keksis kväde. Och den var skriven förmodligen av en analfabet. Eller han alltså hittade på den, diktade den, och sen lärde han den till sitt barn och barnbarn och barnbarnsbarn. Den fanns alltså kvar i 100 år innan den sen skrevs ner för första gången. Tycker jag är en rolig grej. Så att det muntliga, att kunna tala och lyssna, det ska någonstans finnas i min text.
Men det gör det ju. Och det kan jag säga som läsare, att det gör det definitivt. Och det blir ju också ett tema i den här nya romanen. Ja. Alltså, vi kommer tillbaka till det med språkets plats. Jag tycker att i den romanen, det finns flera huvudpersoner, men språket är definitivt en huvudperson. Ja, precis. Men det där, ännu där om det här med början och det muntliga. Hur går man tillväga för att fästa det muntliga i skrift så att den här känslan bibehålls? Det måste ju vara svårt. Ja, det är svårt och det går inte att skriva som man talar. Det kan man försöka göra, men det fungerar inte. Det blir inget bra, utan man måste komma åt det muntliga. Ja, det är svårt att förklara, men det är någon känsla jag söker. Och så tycker jag också om också någon slags rakhet, att det inte blir för snärjigt. Jag gillar inte långa meningar till exempel. Det var väldigt populärt under postmodernismen och så där, att man skulle skriva långa meningar. Jag försökte, men det blev inte bra. Nej, men jag hänger ju med i vad som händer litterärt i Sverige. Alltså, jag är inte liksom bakom på det sättet bara för att jag bor i Pajala. Och nu speciellt när nätet har kommit så kan man ju hänga med vad som händer i storstan och deras diskussioner och så. Så jag följer ju med. Men det är sällan jag känner att jag är delaktig i den debatten. Det är sällan jag känner att den angår mig. Utan uppe hos oss har vi andra frågor och andra ingångar i det som vi vill berätta. Och då är det ju, en av dem är ju det här att vara en minoritetskultur i Sverige. Som många av oss har ju pratat, träffar nu många Pajala kommun bor här innan föreställningen och släktingar och kusiner. Och vi har ju rötter i österifrån. Mm. Det är ju från Savolax hållet. Jag har ju släktforskat och en av de första byborna i Pajala, eller inflyttarna, kom ju från Savolax och hette, en hette Pajanen, men sen 10 år senare kom Karvoinen, och det är min urfader så att säga, rakt nedstigande led. Och sen inser man ju ganska snabbt när man släktforskar också att man ska ju helst ta en fru utifrån, för att annars blir man ju släkt. Så jag tog en holländsk fru så småningom. Så långt bort som nästan möjligt. Alltså det är ju både väldigt litet och kompakt och så. Men vi är ju ingen bondesamhälle. Det har ju hjälpt till att inaveln inte är så starkt där. Alltså vi har importerat folk från alla möjliga håll i Nordkalotten och så. Så att det är ju större risk för, om man säger det, inavel i Västerbottens kustbygder eller Småland eller sådär, när man har bondesamhällena, de är mer statiska. Men det är roligt, jag tycker det är roligt att komma från en annan ingång i litteraturen när man väl har lyckats. Det är svårare att komma in och lyckas, men när man lyckas då är det roligare. För att då upptäcker jag ju att det är inte så många som kan skriva det jag gör. Nej. Det finns ju en del, va? Och en sak jag brukar fundera över, det är ju att när jag läser svensk litteratur är ju att väldigt mycket av den skildras inomhus och av människor som talar. Det är alltså någon slags stadsperspektiv på det. Det finns undantag, men alltså folk inomhus som talar. Och det är ganska naturligt att litteratur ser ut så, för så lever ju människorna idag. Men vi har skogen, jakten, fisket och då kan jag känna mig till exempel väldigt besläktad med Sigrid Kombyschens, hennes flyktingbok som plötsligt då hamnar utomhus då. Jerker Wirborg är en annan sån där utomhusförfattare. Jag tycker det är roligt. Och när man liksom får bort tak över huvudet, då tycker jag det händer något med litteraturen. Och i den här är de nog mest, de är i bastun på ett ställe, men annars är de ute ganska, ganska mycket. De är inne och äter gröt också. De är i kyrkan också på i år, så att det inte är enbart utomhus. Just det. Men det här att man kommer någon annanstans ifrån och liksom visar upp, öppnar upp en ny värld för de som bor längre söderut. Det gjorde du då med besked i populärmusik från Vittula som gav dig Augustpriset. Ja. 2000, och som ju nog faktiskt var en ögonöppnare för väldigt många människor. Oj, finns det där? Ja, just det. Och det var ju, jag hade aldrig någonsin kunnat inse att det skulle bli en sån framgång. Den heter ju, såg ut så här på den tiden. Jag tog med den, för den brukar alltid komma upp i samtalet. Och jag brukar säga, alltså, de tryckte den i 2000 exemplar på Norstedts här. Och dessutom gjorde de litteraturhistoriens fulaste omslag. Och kanske var det som var hemligheten. Det var en finsk flagga och Vittula. Ingen vet ju vad det betyder.
i Sverige, och Niemi hette författaren och en bastu och allt så där. Så det var liksom det är litteraturens kraft som man aldrig liksom som författare riktigt vet om. Ja, en av hemligheterna med den, tror jag, är att jag faktiskt vid ett tillfälle bestämde mig att den här skriver för folk i Pajala. För mitt eget folk. Den ska inte riktas till någon annan. Alltså den, jag ska inte försöka lägga till rätta, utan den ska riktas till oss. Allt i Pajala är helt normalt. Husmodersgymnastik och hembränning och släktfejder och slagsmål. Det är, så är livet. Allt utifrån är exotiskt. Och det var ju, dessutom hade jag två små pojkar i huvudrollerna och tänkte väl, vem fasen är intresserad av två pojkar från Pajala? Och då har den blivit översatt till 30 språk och hela tiden blir jag liksom påminn om den. Jag visste inte. Nej. Men det andra var också att när man skriver om sin egen lilla kultur så tror jag också en hemlighet att man inte gör sig till offer. Att man inte gör sig svag. Det finns en tendens hos oss minoriteter, både tornedalingar och samer och kanske finlandssvenskar också, att man kritiserar staten till exempel för att man inte har fått lära sig finska. Då. Mm. Och det är, visst är det berättigat att sån kritik finns. Men man får inte fastna i det, tycker jag. Om man vi har den här situationen i Tornedalen nu, att vi är väldigt många tornedalingar som inte lärde oss finska meänkieli för att det ansågs fult och onödigt. Och det är sant, det var ju en politisk attityd som skapade det. Men finska språket finns ju här ute. Det är ju ingen som hindrar dig från att lära dig det själv nu. Och jag menar, i mitt fall så har jag ju lärt mig engelska och franska i skolan. Ja, men det är klart jag kan lära mig finska också. Visst. Så det är liksom det där att inte göra sig till offer. Oj då, ja men det var då. Idag bestämmer du över ditt eget liv. Mm. Du bestämmer själv om du lär dina barn finska till exempel. Eller meänkieli. Tyvärr så sker det inte. Så att språket är ju stort hotat tyvärr. Ja. Alltså det är tornedalsfinskan pratar. Precis. Men det är intressant, tycker jag, överlag det där med språk. Hur otroligt känsligt det är, hur man förhåller sig till språk och vad som är liksom gångbart och vad som inte är det. Jag är ju själv finlandssvensk, så jag har en erfarenhet av det. Att leva i ett finspråkigt samhälle. Det är liksom, språk är ju aldrig skyldiga till någonting. Språk är ju en tillgång. Ja. Och man behöver inte prata perfekt. Nej, det är ju, så är det ju. Och att sätta ett värde på det och bevara det. Jag hoppas att de tornedalingar som är här, nu var det ju, ni var ju så gamla så ni har ju vuxna barn och där är det för sent, men ni kanske har barnbarn. Börja snacka lite med meänkieli. De sista åren ni finns på jorden, prata, lär dem meänkieli, några ord åtminstone. Och det är ganska roligt. Jag kommer ihåg själv att jag har ju, jag gjorde ju så, jag bestämde mig att jag skulle lära mig åtminstone dålig finska. Och där är jag nu. Kulla mig också vara en suome. En mig på hon huvin suome. Men vi hade som, i min familj då var det ju, min mor var från Västerbotten så det var inte finsktalat i hemmet. Men farsan ville inte heller prata finska med oss. Men sen blev han gammal och hamnade på institution då. Och då tänkte jag vid något tillfälle att nu jäklar, han var i 80-årsåldern min far då, nu bara sätter jag in lite finska här, bara det bara flög i mig. Jag tänkte, jävlar, vi får se vad som händer, han kanske får hjärtinfarkt. Ja, no, okej, okay. Och går sådana älke och läggs väsynytt och sådär, fråga lite till vardagsspråk, hallå, tror du åka nytt, liksom vardagsfraser, vill du äta, är du trött och sånt där. Och han svarar mig på finska fullständigt naturligt, utan att reagera det minsta. Och jag tänkte, men fasen, det är första gången vi sitter här och pratar finska med varandra. I ditt 80-åriga liv. Första gången någonsin. Fullständigt naturligt för honom. Mm. Och det var som roligt. Han vid något tillfälle så sa, nu kunde jag säga järjest där, sa jag till honom, att nu ordnade sig. Tittade på mig och sa han, järjestu. Rättade mig lite grann där, grammatiskt. Och jag tänkte då att, ja men jag borde ha gjort det tidigare, det tänker jag.
Och samtidigt tänkte jag också, vad roligt att jag ändå gjorde det. Mm. För sen nu är han död och vi fick ändå mötas på finska på ålderns höst. Och det är alltså bättre sent än aldrig. Ja visst, såklart. Och just att det var så lätt, det var jag förvånad över. Att, det fanns någonstans där. Men det var mycket det du tog upp tidigare om att våga prata och våga göra fel och så. Och våga ta de där skratten och leendena som man får från omgivningen. Ja, men låt det vara så då. Nå, språk har i alla fall inte varit något problem i dina böcker, så ditt språk som du skriver. Och egentligen så tycker jag nästan när jag läser att det är nästan som det inte var ett språk. Det är som det bilder som jag går ut och in igenom. För du skriver otroligt visuellt. Plus de musikaliteten som vi redan var inne på. Men jag tänkte alltså, efter den här Vittula-boken som då var en, eller är en veritabel succé fortfarande, så var ju förväntningarna väldigt stora. Och vi ska inte gå igenom hela den historien fram till Koka björn, men det måste ju ändå varit liksom, läser man recensioner och sånt av de olika böckerna, så är det sådär som att folk, eller recensenterna förväntar sig att nu ska han göra si eller nu ska han göra så. Och det är ju ganska... Kan du säga två rader om hur det var efter livet efter Vittula? Det var roligt. Det var faktiskt roligt. Nej, men det är ju, jag hade ju lyckats bli svensk författare. Jag hade liksom fått ut böcker och så. Men jag var en typisk svensk författare. Och såna då, då är man fattig, oläst och okänd. Och jag hade insett att så kommer livet att bli. Det är det jag betalar priset för att få göra det som jag tycker är roligast i livet. Då. Så att jag förstod det, att det någonstans det är så här det är att vara författare. Men sen så lyckades jag av en ren slump eller tillfällighet eller vad det nu var, tidsannan eller något sånt, att slå igenom. Och då blev det ju allt precis tvärtom. Ja. Tack och lov så var jag i 40 års ålder när det hände, så att så jag kunde ju ha en viss distans till det hela. Jag liksom, för har man skrivit så, sen man är från 15 års ålder till 40, då var jag stabil i mitt skapande. Och då insåg jag ju att det är så här jag ska fortsätta. Att jag ska inte skriva populärmusik nummer 2, 3 och 4. Och jag var ganska less på det också dessutom. Så att, och det är så jag har fortsatt. Jag har gått min egen väg och fortsatt med det. Och kommer det en populärmusik 2 så kommer det. Men det är liksom... nu blir det prosten Lars Levelist Adius, och då tar vi honom och brottas med honom en stund. Va? Just det, årtusendets norrbottning. Men man ska, alltså folk som klagar på framgång, litterär framgång, det är ju bara hybris egentligen. Man ska vara tacksam. Jag tänker som författare ska man i dessa dagar, eller översättare för den delen också, vara framförallt tacksamma för att det finns folk som läser fortfarande. Och det håller ju på att minska. Läsningen minskar och förändras. Så hur ser det ut om 20-30 år? Jag vet inte. Kanske finns kvar på något sätt, men det kanske är så att då har vi för ont om tid att sätta oss in i romaner. Det jag tror kommer att finnas kvar, det är talboken. Det är en väldigt populär genre. Talbok som man lyssnar i lurar i såna här poddar. Men då tänker jag lite så här, va, att jag tycker mig har märkt att talbokslyssnarna, de lyssnar in boken på ett lite annorlunda sätt än en läsare. Det går lite fortare och man backar mycket mer ogärna och börjar leta bakåt. Utan man har det där flödet. Och man kanske, så gör jag själv när jag lyssnar på sånt. Man gör något annat också samtidigt. Precis. Rensa ogräs i trädgården eller sitter på älgpass, inte vet jag. och då är uppmärksamheten lite splittrad. Så att jag är lite osäker på vad som... Jag är inte helt nöjd med att det kanske är åt det hållet det blir. För då inser jag ju att då måste man ju som författare förhålla sig till det också. Och helt enkelt skriva gläsare, lite mindre komprimerat. Mm. För att det som är för tätt, det kommer inte att gå fram ändå. Har du tänkt på det? Jag har tänkt på det och det är jättebra att du tar upp det. Därför att jag har faktiskt tänkt på det precis nyligen. Ja. I ett annat sammanhang. Men jag funderar på det att... När man läser en bok så hör man ju en röst i texten. Men om du lyssnar till en ljudbok, en talbok, så är det någon som läser den. Ja. Och då går den här liksom upplevelsen också förlorad. Att du själv skapar den här rösten eller liksom hör in dig.
Den går inte förlorad tycker jag, men den, jag har ju själv läst in den här boken. Ja. Och jag har läst in de flesta av mina böcker som talböcker. Och jag tycker verkligen det är roligt att läsa. Men det som händer, det är att jag styr. Jag försöker ju läsa ganska neutralt, men alltså, det hindrar ändå inte att man styr känsloläget i tempo, i intensitet. Man läser inte bara som en datamaskins röst. Utan du lägger in, och då lägger jag ju in mina känslor, som kanske inte är era känslor. Och det blir en jag styr läsningen helt enkelt genom min röst och min tonfall. Och det är ju alla skådespelare eller författare som läser in. Och då blir boken lite annorlunda. Men just det här att ta en bok och så börjar man och så på första sidan och så andra sidan och så, det är ju ofta står redan, då vet man nu och då så nästan man slår igen boken, nu vet jag, nu har jag någonting här, ja kanske inte den här men en bok till exempel Majgull Axelssons Aprilhäxan kan jag nämna då, som var en av de där mitt livs riktigt stora läsupplevelser, och den lyckan man har att ha den här skatten på som man inte vill läsa sönder för fort, va. Jag har några sådana böcker än idag. Det är underbart alltså. Men jag ser på jag har tre barn och de läser de betydligt mindre än när jag var i den åldern. Och den utvecklingen kanske fortsätter. Vi får se. Eller så kommer det tillbaka. Det kan också hända. Att liksom att man måste ha en paus för att i en viss ålder kanske man, om man inte du som börjar som 15-åring och fortsätter, men det där, så kanske man kanske kommer tillbaka. De är ju ändå uppvuxna i ett hem med berättandet och böcker. Ja, jo, alltså just det här att berätta för folk, det tror jag kommer att finnas kvar. Ja. Och det muntliga finns kvar, men själva romanformen, det är jag inte helt säker på. Men det får vi se. Det får vi se. Vi har dött innan det är bestämt, så vi kan... Jag tar det lugnt. Jag tar det lugnt där, men så att säga i framtiden. Så ja, jag tycker det är spännande. Jag är inte enbart kritisk till det här. Utan, nej. Det är jätteintressant. Ja. Men vi måste tala om din bok. Din senaste bok här. Kåka björn. Tiden springer iväg. Ja. Hur kom det sig att du skrev om Lestadius? Alltså, han är ju ganska omskriven i övrigt. Ja. Men inte på det här sättet dock. Nej, han är väldigt omskildrad och beskriven. Det var kanske helt enkelt så att jag bodde in till hans... Hörs det? Mitt föräldrahem i Pajala, det låg bara 150 meter ifrån Lestadiuspörtet, eller ligger fortfarande. Och jag lekte ju på gräsmattan utanför pörtet där. Där hade vi ju vår fotbollsplan och en lekplats. Och i populärmusik från Vittula, då är det på den platsen som Matti och Nila möts för första gången. Så att den här miljön är ju mitt hem, min barndom. Jag känner varenda ställe där. Och jag visste, han är ju omtalad. Jag visste att han hade bott där och dött där. Och han står staty i parken. En av våra viktigaste, eller jag skulle nog säga den viktigaste Pajala-personen, tornedalingen, helt enkelt genom historien. Han blev ju vald till årtusendets norrbottning också i en läsaromröstning. Jag blev vald till årets norrbottning. Så då har ni liksom skalan mellan oss. Jag kan vänta ännu. Ja. Och då kan man känna som jag gjorde länge att han är intressant. Jag läste in mig på honom och så för många år sedan redan. Men det är skrivet så mycket om honom. Vad kan jag tillägga? Men så tänkte jag att jag ska försöka göra någonting. Och då var det en sida av honom jag saknade. Och det var just den här vetenskapliga sidan. Den här väckelsepredikanten och han som var mot sprit och rus och den där extatiska predikanten, så att säga, den är ju skildrad i många versioner. Men hans vetenskapliga sidor. Och det råkar vara så att jag själv är väldigt intresserad av botanik. Och han var ju en av vår tids största botaniker, vilket inte är så känt. Och då tänk om man skulle göra någonting utifrån det. Och så kom jag ju på den här galna idén. Ja, men tänk om man hittar ett lik. Och så blandar jag genrer från förr och nu. Och så får han dessutom en fosterpojke som heter Jussi. Och Jussi är ju en av nyckelpersonerna. Berättaren faktiskt i den här boken. En fattig samepojke som har rymt från svåra hemförhållanden. Han vill inte säga något mer än så. Och prosten hittar inte honom i kyrkböckerna och förstår ju att den här pojken finns inte. Han är inte registrerad.
Och pojken vägrar säga vad hans mor och far heter och var han kommer ifrån. Så prosten, han bestämmer sig, han skriver in killen i kyrkboken och döper honom också. Och efter det så säger han till sonen där, eller till den här som blir en fosterson så småningom, att ja, men nu Jussi, nu finns du till. Och det är ett sånt ställe som jag tycker själv är så starkt för mig, för att det är ju lite det man gör som författare också. Absolut. Man sätter ner pennan eller trycker ner tangenterna och hittar på någonting, och sen så när man har hittat på något så finns det till, det börjar leva. Så det är ju jag som skapar Jussi i min bok, men jag låter prosten skapa honom också. Och ja, det är ju det som handlar om, det vi börjar om litteraturens kraft och berättandets kraft, att genom att berätta så skapar man liv. Och så valde jag just att det är inte prosten som ska berätta, och för det första, jag kallar inte honom för Lars Levi i boken, jag kallar honom för prosten, men det är ju han som jag har som förebild. Och så jag försöker göra honom mänsklig, inte få den där skrikande, arga, inga blommor och gardiner, ni har ju hört det där 100 gånger, utan djupare, under ytan, vad var det som drev honom, vad var det som gjorde honom till denna unika person. Och vi ska ju komma ihåg att Barom, jag är nu 58, och när han var 61 dog han. Han hade hunnit med allt detta under ett kort liv. Han dog förmodligen i magcancer. Så att han var unik. Och jag tänkte just hur fan jag ska berätta. Men så började jag och så märkte jag att jo, men det funkar. Och det är ganska roligt att väcka en död man till liv. Det hör faktiskt till det här historien att jag har faktiskt spelat amatörteater också. Och en av mina pjäser, Koppari, där spelade jag Lars Levi Lestadius som död. Mycket, mycket kort kan jag berätta historien. Jag var här nere i Stockholm och spelade i Sundbyberg på amatörteatern där på friteaterns lokaler. Så var det handlar om en koppare som ska liksom driva ut spöken från ett hus då. Men istället för att driva ut spökena så råkar han väcka dem till liv, fler och fler. Och på det sättet får vi då följa Tornedalens historiska trauman, alla möjliga. Och en av dem är ju Lars Levi som då uppstår från de döda med spindelväv och gravens djup. Och det är jag då, ni kan ju se framför mig. Alltså vi har ju en liksom vi är inte så lika va, på ett sätt. Jag är ganska lång va. Och han var kort, han var väldigt kort. Så jag gick på knäna och hade en rock framför mig och gick på knäna genom hela pjäsen. Sånt kan man göra i amatörteater, det är roligt. Kanske var någon som var och såg den där, Sundbyberg. Var ni där och kolla? Någon var det, ja. Just det. Hur såg ja, ni ser, jag ljuger inte alltid. Ögonvittne. Och då var det, jag måste berätta en liten anekdot där, apropå det att vi... Vi hade som en gimmick under den där teaterturnén då att vi skulle tända jättgänkun till ett, alltså skogsmannens ljus ungefär. Och det är helt enkelt kärstubbar. Om man tar en kärstubbe från skogen och så sågar man ett kryss i den och tänder eld på den, så brinner den av sig själv. Du ställer den alltså på marken och så brinner den utan brasa eller någonting sånt. Den brinner som ett ljus. Ni har ju sett det. Tornedalingarna vet precis hur de ser ut då. Otroligt vacker. Och vi tänkte, fan, vi tänder en sån i Sundbyberg. Satte den utanför och så satte vi eld på det. Det tog 5 minuter så var brandkåren där. Undra på. Grannarna hade larmat. Det var vintertid, den stod mitt ute på asfalten. Men ja. De hade, ja men vad är problemet? Ja men människor kan brinna upp, kommer jag så väl ihåg. Ja, men just det. Och så tänkte vi, vad fan ska vi göra? Och faktiskt Alrik Vonkavara, som nu inte finns längre bort, men vi pratade om honom just före det här. Det var han som var ansvarig för det. Han tänkte, men fan, jag tänder ändå. Så när brandkåren hade åkt, då gick han dit och tände en gång till. Och efter föreställningen så väntade polisen där. Ja, och Alrik fick åka till polisstationen då och förklara sitt tilltag. Och han sa att, ja men du vet, vi är en teatergrupp och vi kom upp ifrån Tornedalen. Och det var en barsk polisman där nere i Sundbyberg som satt och lyssnade på honom. Och Alrik, man tänder och den brinner av sig själv, det är helt ofarligt. Och liksom den sprider ljus och stämning över hela bygden från Tornedalen där. Och så sa polisen där, ja, jag vet... Jag kommer från Olga Manki. Så det blev nedlagt. Brottet blev avskrivet.
Det var riktigt teater. Ja, det var. Får man säga. Det, så var det. Minne från Sundbyberg. Minne från Sundbyberg. Ja. Men det där, det finns det så många vägar att gå i det här. Ja. För jag tänker, dels så tänker jag på Jussi Noiden, adoptivsonen. Och att han berättar i större delen av boken. Och det tycker jag är väldigt, det är ju nästan paradoxalt. Därför att han är ju den som, det som är svårast för honom att lära sig att tala ordet. Hur blev det så? Jo, han är alltså en pojke som har vuxit upp under svåra förhållanden med svält, misshandel. Han har rymt helt enkelt från sina hemska hemförhållanden då. Någon samisk familj som man inte riktigt vet om varifrån han kommer. Och så lär sig prosten då döpa honom för det första och så skriver in honom i kyrkboken och så börjar han att ta till sig honom som en fosterson, kan man säga. Under den här tiden så hade Lars Levi Lestadius faktiskt mist sin käraste son Levi i mässlingen. Så jag tänker mig att det här Jussi blir någon slags ersättningsbarn för hans älskade Levi. Och då lär han Jussi läsa, skriva och tala så småningom också. Försöker alltså göra. Och det var faktiskt det som Lars Levi Lestadius gjorde med hela Tornedalen under denna tid. Ni ska tänka mitten på 1800-talet. Det fanns ju inga folkskolor. Det var innan folkskolereformen hade slagit igenom. Folk var analfabeter. Min släkt också. Jag har följt i släktforskningen så kan man ju se bouppteckningarna. Det är inte så många generationer bakåt där de är undertecknade med bomärken. Alltså de kunde inte skriva. Så det Stadius han utvecklade ju missionsskolor, kallar det ju för. Och det var det språket, läsa och skriva och kristendomskunskap som var de två viktigaste ämnena. Och den utvecklingen har ju gjort till att jag nu idag kan sitta och vara författare. Eller att man kan som vi tornedalingar här, sitta här och ha gått i högskola, universitet. En av min släkts professorer sitter faktiskt i publiken. Mm. En av vår släkts allra första. Och jag menar, från denna fattiga, obildade naturmänniskotillstånd i princip. Alltså leva av jakt och fiske och mycket lite jordbruk till vårt dagliga tillstånd idag. Det är en fantastisk utveckling som handlar om att det är hjärnan som har utvecklats. Mm. Alltså, inte hjärnan som intelligens, men alltså våran utbildning, våran bildning och har gjort oss till helt andra människor på många sätt. Både samiska och tornedalska personer. Och den utvecklingen var ju han med att starta. Mm. Jag tänker det är ganska fantastiskt alltså, tänka sig. Visst, får jag avbryta det? Absolut. Du får. Nej, men jag tänkte, för jag tycker det är alltså dels det här med vetenskapen, men då också att den här missionsverksamheten eller väckelserörelsen, att det liksom han förde ihop både den kristna tron och vetenskapen, för man kunde ju tänka sig att naturvetenskapen liksom så småningom skulle förneka den kristna tron. Ja. Men han lyckas liksom förena det här. Han var väldigt intresserad av vetenskap, alltså även av psykologi, och det här var alltså innan Freud, så att redan då började han hamna i sådana tankar, och Darwin hade ju inte slagit igenom. Nej, så han var ju så otroligt intresserad av växter och natur, ja. Lars Levi, så jag skulle ha velat haft honom och mött både Freud och Darwin, åtminstone deras läror, och sett vad som hade hänt. Men när jag har läst både av Lars Levi och om honom, så är det finns ingen tvekan om att han var fullständigt troende på ett helvete efter döden. Alltså det var ingen metafor, utan han trodde så starkt och predikade så starkt. Och det är lite motsägelsefullt mot dagens lite distanserade. Precis. Jag tänkte kanske kan läsa ett stycke här från, det var nämligen så att han var i Karesuando, där var han, slog han sväckelse igenom, han blev hjälteförklarad och fick, det startade hela lestadianismen och spred sig åt alla håll. Men på medelåldern så flyttade han till Pajala och där då fick han motstånd från borgerskapet. Och han blev anmäld till domkapitlet då, dels för att de sa att han hade förskingrat pengar och dels för att han hade talade på ett grovt språk i predikstolarna.
Och så hade han dessutom en religiös extas under sina gudstjänster som störde borgar. Solberg och Haxell och handelsman Forsström med fruar som satt på första raden i kyrkan. Och runt omkring hoppade och skrek och kängis torpare och fattiga pigor. Och jag har faktiskt skildrat den där extasen i ett kapitel, så jag tänkte jag ska läsa för er då, en bit in i boken då. Jussi sitter i kyrkbänken och Lars Levi, eller prosten då, står framme och predikar. Och då börjar det stiga upp ett rop från kyrkbänkarna. Hallå, hallå. Genast stämde en annan in. Herre Jesus Kristus, Händer höjdes i svarta rockärmar. Ledbrutna fingrar klöste luften som de slet i tyg. Oho, oho, ekade den första igen på sitt uggleliknande vis. Medan en tredje tant började vagga och få igång de närmaste intill. Tills hela raden satt där och rodde i kyrkbänken. Prosten omfamnade krucifixet. Jag såg honom blunda och andas i plötsliga suckar. Kvinnosidan var nu i full rörelse. Även ett par av de skrynkliga gubbarna satt och vojade sig medan de vred sina mössor i knät och stängde av mobiltelefonerna. En liten pojke blev rädd och brast ut i gråt, men ingen av de vuxna märkte det. Pojken svepte sina små armar i kors över den snaggade gässan som om han var rädd att bli slagen. På alla sidor rörde sig svartklädda kroppar som träd i en väldig storm. De ställde sig upp som höga vaggande trästammar som hotade att falla. Prosten släppte krucifixet. Den hoppande menigheten fyllde i kyrkogången och omfamnade varandra. Jag kände hur en fet kar pustade mig i nacken. Han luktade surt fett och svavel. En annan grep efter min armbåge och vägrade slå av mobiltelefonen. Jag får skriva om det här. Han klamrade sig fast vid mig som om vi skumpade fram i en hästdragen kärra. Jag vred mig bort från karn. Det var en skelögd dräng med snor drypande från näsvingen. Han hulkade kvävt. Armarna sökte sig uppåt i sneda famlande simtag. Han ropade, ejti, mamma, mamma. Jag böjde mig fram och tog stöd mot kyrkbänken. Den heliga ande var närvarande. Man kände den uppfylla varje vrå av kyrkorummet. Man såg liksom ett lätt dis och kände doften av nybakat bröd. Nu började folk skrika också. Jag märkte hur mannen vid min sida flåsade och krystade som på ett avträde när någonting allt för hårt skulle ut. Kanske var det en födsel, en barnskalle som trängde där nere. Han kämpade för att hålla varelsen tillbaka, men det var för stark, för vildsint. Snart skulle den spränga sig ut genom hans bäcken. Bra jobbat! Men nu måste jag ju ändå fråga, ja, att hur bär du dig åt? För det här var liksom ett praktfullt exempel, men den här boken är varje uppslag är liksom så här, man skulle vilja citera allting och berätta allting, och jag har läst högt ur den för min son också. Ja. Och det där, och då undrar jag, hur vet du när det sitter rätt? För att du har ju ett fantastiskt bildspråk, vi hörde lite här, men också när du skildrar naturen, hur älven beter sig som en, ja, alltså du förmänskligar älven och hur den, och det bara, eller hur du beskriver en sommardag eller isen, det är liksom, det är så, man känner det in i kroppen. Ja, det är väl poeten i mig kanske, och så den här glädjen i språket att tycka om ord. Och sen också finns det ju då att jag har varit på lästadianmöten, på bönemöten, och de är väldigt intressanta. Jag har sett den här likodoxian, kanske inte fullt så här starkt, men den finns än idag under, och det vet ni som har varit där att det är en stark upplevelse. Oavsett man är troende eller inte. Det sker oftast på gudstjänsterna inför nattvarden. Innan nattvarden, då brukar den komma så att säga. Och naturen är jag ju själv, jag älskar ju verkligen naturen. Och det gäller ju att få in orden, det är svårt. Det är svårt, men det är roligt. Och jag lägger ner tid på det, det var kanske också förklaringen. Jag tänkte bara, jag kan ju berätta om de där anmälningarna då.
som prosten fick på mot sig då av borgerskapet. Det slutade med att biskopen Israel Bergman kom upp till för att visitera, undersöka det hela. Och man tänker som, ja men det är bara att ta Arlanda Express ut till flyget och så åka uppåt och hyrbil kanske. Nej, det var båt från Härnösand där stiftet var på den tiden. Upp till Haparanda och så forsbåt. Och alltså biskop Israel Bergman, jag har ju skildrat den, jag tänker det är så roligt att tänka sig. Jag ser framför mig en slags svart prästrock då, så tysta finska gubbar, finsktalande gubbar som stakar upp för älven och ror upp på selen. Och så den här prästen, vad gör de? De har säkert en släplina och fångar harr också efteråt och äter det på, i pauserna och sådär. vad pratar de om och sådär va? Ja. Men så småningom kom man till Pajala pastorat och då tog han ju upp först det här med, hade han förskingrat pengar? Han gick igenom räkenskaperna och visade sig att de var helt i sin ordning. Alltså det fanns inget ekonomiskt svinn där. Grova språket då, hur var det med det? Ja, då sa ju Lars Levi att jo, jag har faktiskt använt ett grovt språk och det måste man här. För jorden här uppe är så hård och karg. Man måste ha starka järnspett för att ta sig in i marken helt enkelt om man ska kunna odla. Så att han erkände det, men som sa att det var nödvändigt. Och så var det den här tredje då, de här rörelserna, extasen, folk som dansade vid altargången, gick fram till altaret, omfamnade varandra, skrek och hoade och störde borgerskapet då. Kom det uppifrån eller nerifrån? Det är en intressant teologisk fundering man kan ha. Och prosten han funderar, hur ska jag lösa det här så att ingen blir missnöjd? Och hur skulle ni ha gjort? Tänk att ni är Israel Bergman i Kängis med denna stränga präst, svårhanterlig. Han hade gott kunnat bilda en frikyrka om ni hade hutat åt honom. Hur ska ni lösa det här? Har ni något förslag? Nej, ni ser vad han var klippst. Det är ingen här som kommer på honom. Han sa så här, ja vi vet inte om det kommer från den heliga ande eller nerifrån källan de här rörelserna. Men man kan inte utesluta att de har religiöst ursprung. Så härdan efter Lars Levi så får du hålla två gudstjänster. Först en gudstjänst utan rörelse. Lugn och ro, stillsamt. Borgerskapet och fruarna sitter där. De som reser sig och hoar blir utslängda direkt. Och efter den gudstjänsten så får du hålla en till och då är det full fart. Då är det rock and roll som gäller. Ja, han sa inte så men jag tänker med det. Han hade sagt. Och jag brukar fråga publiken här, men vilken hade ni gått på? Kan man fundera över. Ja. Ja. Men, så att det var faktiskt den kloke Israel Bergmans kompromissförslag där som gjorde att det blev aldrig en frikyrka av lestadianismen. De har alltid tillhört Svenska kyrkan. Mm. Och gör det än idag. De tycker att Svenska kyrkan är helt okej. Okay, alltså. De har ingen mot dem. Det skulle bara vara trevligt om de var lite mer kristna också. Men då är det ju också en glädje i tron. Alltså en glädje i kristendomen. För att är man inte lestadian så, åtminstone jag med min bakgrund, så liksom jag har ju haft en massa fördomar. Eller just det här du säger om djävulens kalsonger och så vidare. Ja. Men även om det är strängt så finns det en glädje i tron. Alltså lestadianismen är värd mycket respekt, absolut. Man är ärlig, man söker efter de stora livsfrågorna och man gör det med allvar. Och jag tror också man har ett gott syfte. Men, och jag brukar alltid ha två kontrollfrågor när jag träffar lestadianer. Jag brukar, och så pressar jag dem tills jag får svar på det. Ja men säga, ja, men hur ser ni på kvinnliga präster? Mm. Rätt svar är nej. Alltså det är det de tycker. De kanske inte vill säga det, de vet att det är kontroversiellt. Och det andra då, vad tycker ni om homosexualitet? Och rätt svar där, alltså rätt och menar ut deras synvinkel, det är att man får vara det, men man får inte göra det. Vara det för det är Gud som har skapat dig, men, och vi alla syndare, men du får inte agera ut det. Så att, och på de två punkterna så är jag ju har jag en helt annan åsikt, och det gör ju att de är ganska konservativa. Mm. Det föds ju naturligtvis homosexuella barn även inom lestadianska familjer. Jag vet sådana exempel, och de får det inte lätt, tyvärr. Nej. Alltså. Nej. Så att det finns, men ändå det finns
åk gärna på bönemöten om ni passerar stora tältmöten på juni, juli. Det kan man gott gå in där och man blir vänligt mottagen. Och det är ingen press att man ska bekänna sina synder, utan man är välkommen som en att se. Och kanske heliganden sätter sitt järnspett i hjärtat och sen är du fast. Ja, precis. Jag har stor respekt för dem faktiskt. Visst, och jag har stor respekt för Lestadius efter att ha läst din bok. Ja, den är som sagt ganska... Jag har tagit med mig mycket av biografiskt material där. Jag tyckte det var väldigt roligt. Och så har jag hittat på en del. Mm. Och utan att avslöja för mycket, det skulle vara att förstöra det här hela. Men så han får den här mordutredningen på halsen. Och så ska han och Jussi då försöka lösa vem har då... Folk tror att det är en björn som har tagit. Det är därför det kommer koka björn, för man fångar in en björn. Och tror att det är den som är orsaken till att ha dödat vallpigan där. Men så småningom så inser man att det är en betydligt värre dråpare som går där ute. Men till exempel, om man tänker sig en person på mitten på 1800-talet i Pajala, Kängis. Ja, men de måste ju ha badat bastu. Alltså det är ju den urfinska kulturen. Alltså måste ju Lars Levi Lestadius också ha badat bastu någon gång. Ja, men han får väl göra det. Så i min bok, den och enda gången i litteraturhistorien, så får han bada bastu. Jag tycker det har jag verkligen gjort. gjort han glad någonstans. Och sen så var det bara en liten bisats här när det gäller det. Han finns ju där och hans stoft ligger på Pajala kyrkogård. Inte så långt från mina föräldrar som båda har dött nu och ligger begravda där. Och jag gick ju dit på Alla helgons dag nu i höstas. Snön hade fallit, det var alldeles vitt. Och ni vet ju Alla helgons dag, speciellt uppe i de här byggda kyrkogårdarna. Ett hav av ljus överallt. Man sänder de där gravljusen. Och det är så fantastiskt vackert och stämningsfullt. Och jag tände ett ljus på min mors och fars grav då. Och på ett par andra släktingar också. Och så gick jag förbi Lars Levis och Britta Kajsas grav och såg att den var alldeles mörk. Och då tänkte jag, har det gått så lång tid? Men då hade jag ett ljus kvar och då satt jag och så tände jag. Och så tackar jag för inspirationen. Tack Lars Levis. Det var fint. Så att det var en hälsning. Och undrar hur många som hälsar på mig om 150 år framåt. Då visade det vilken kraft som fanns i den mannen. Sen så hade han ju många sidor. Det är inget hjälteporträtt. Han var en besvärlig person. Han fick många fiender. Mm. Och var osmidig. Han kunde ha blivit akademisk högbotanist. Men han blev ju fiende med alla botaniker i Sverige. Wallenberg och Fries och de där. Skällde ut dem. De kan ju ingenting. Typiskt tornedalskt. Eller hur? Så långsint. Aldrig förlåta. Aldrig glömma. Nej, så han var precis som vi här då. Precis så. Så han var ingen lätt person, men jag tror att hade han suttit här med oss ikväll, för det första hade han rättat oss. Jag var på biblioteket i Kalix förresten och uppträdde och pratade om det här. Och plötsligt när vi höll på att prata så boom, boom, började slå i väggen där bak. Jag tänkte, nu är det han som är på gång här. Jag fick aldrig veta, vi var aldrig att titta vad det var. Det var nog så. Han kanske kommer nu, om ni ställer någon dålig fråga här så kanske... Va? Ja, det där, vi ska strax ge ordet fritt här, men jag tänkte också säga det att nu utspelar det här sig på 1850-talet, 1852 rättare sagt. Ja. Det här är ju en bok som också griper in i vår egen tid genom det element av, som man kan säga, civilisationskritik som finns här. Eller det sätt på vilket man har behandlat den delen av, alltså Nordlandet har behandlats av vetenskapsmän som kom söderifrån och skulle studera kranier och så. Och du har ett väldigt intressant och hårt resonemang tycker jag här i boken som, där du tar upp det här inom ramen för berättelsen. Jag tycker det är jätteviktigt. Ja. Jo, i ett kapitel så beskriver jag ju hur de faktiskt letar kranier. Och det här, vi måste komma ihåg att det här var ju innan rasbiologi hade riktigt blommat ut. Ja. Ingen visste att det skulle leda till nazism och judeutrotning. Men det var ju ändå så fanns det ju sådana tankar. Det var där det började. Och Lars Levi Lestadius, han var med och plundrade gravar, vilket står
i en bok i Tornedalika-serien, Olle Fransens bok Naturalhistoriken Lars Levelestadius. Mycket läsvärd om man vill veta om det naturhistoriska. Men alltså tänk att du är präst, lyser frid över de döda och lägger dem i vigd jord. Och sen är du då med och visserligen på övergivna kyrkogårdar, det var i Enontäki och i Markina, men vid två tillfällen så skriver han själv brev. Så är han med och han gräver inte själv, men han pekar ju vart de är, och sen har de klockan och, eller arbetsfolk som gräver upp dem. Och franska expeditioner, de vill ju ha lappkranier som det kallas då, det är ju det man är det värdefullaste. Och Lars Levi, han hjälper till med detta utan problem, va? Och han funderar lite grann att, ja men tänk uppståndelsen, när det blir uppståndelse, va, då kommer skeletten att resa sig och skallarna är inte där då. Hur ska det se ut då? Skeletten måste börja gå i gåsmarsch ner mot Uppsala och Lund och hitta igen huvudena innan de blir fullständiga. Men vi kan ju faktiskt åminna oss att vad hände med Lars Levi själv efter sin död? Ja, han var begravd i Kängis. Fick han ligga i frid där? Nej, för när kyrkan flyttades till Pajala då, 1870-talet någon gång, efter hans död, då grävde man upp honom också. Och Britta Kajsa, så den här gravplatsen i Pajala kyrkogård, där han flyttade också. Jag tänker lite rätt åt dig, gubbe. Och sen är det en annan sak som faktiskt är ganska märklig. 1940 så blev Pajala bombat av ryssarna. De tog miste på Rovaniemi. Det var i februari. Då släppte ett antal brandbomber och sprängbomber. Kyrkan klarade sig som genom ett under. Ingen dog, men en häst dog. Och två, tre hus brändes ner så att säga. Telegrafen bland annat. Det som var så märkligt var att den här bombningen, den skedde på Lars Levi Lestadius dödsdag, samma dag. Eller vänta, nu måste jag tänka. Hans födelsedag menar jag, förlåt. Samma dag som han fyllde år. Och en av bomberna föll alldeles nära hans grav på kyrkogården. Det var inte många meter ifrån där. Gravstenen klarade sig, några andra gick sönder. Men jag tänker som, ja, det kanske var hinhålet som styrde där. Jag vet inte riktigt. Alltså man kan som fundera mycket över de här. Och det berättas ju att spökar ibland Lars Levi. Jag har inte sett han själv, men jag har en kompis, klasskompis, som hade sett någon gubbe som gick utanför Pörte på vintern där och såg skum ut, och de tänkte, vad är det där för personer? De gick och kollade, så var det inga spår i snön. Ja. Sånt kan man tänka på. Ja, jag börjar tro det jag också. Ja, just det. Men nu tror jag. Ordet är fritt. Bestämmer Janina? Nej, det är inte jag som bestämmer. Julia som bestämmer. Jag kan bestämma. Nu tar vi lite publikfrågor. Så om det är någon som har en fråga, så jag har en kollega där som kan ge mikrofonen på den sidan och jag är här. Så det är bara att sträcka upp handen. Nej, ja. Då börjar jag här. Många tack för den här upplevelsen. Och jag tänkte fråga, har du någon favoritförfattare eller författarinna? Och sen vill jag veta var du ska ut på nästa äventyr. Nästa äventyr kan jag svara på direkt. Det blir Åkersberga imorgon kväll. Och så blir det TV4 på dagen före det där, så att jag ska spela in Malous bokprogram, så det var jag närmast. Och sen blir det upp till Pajala och snöskottning igen. Helvete vad vi har snö där uppe. Oj, oj, oj. Alltså, jag var ute och åkte skidor med skogsskidorna då sticker jag alltid ner staven för att kolla liksom hur djupt är det. Man åker ju uppe på snötäcket. Hit upp räcker snön alltså, på vanlig plattmark alltså. Det är säkert 1,20 snö där. Men det var äventyren, du hade en annan del fråga där. Favoritförfattare. En av dem läste jag nu på flyget och översatt av en kvinna. Hon är rätt duktig, Janina Orlova heter hon. Nej, men Rosa Liksoms bok, hon är ju tack vare dig då översatt flera böcker. Frusna ögonblick är en av mina favoriter och andra också. Nordiska rådet pristagare. Hon är ju tornedaling. Det är ganska roligt.
Och till min glädje upptäckte jag i hennes bok nu Sånt är livet, att Vittula Jänke finns faktiskt omnämnt i den boken. Nej, den har gått till litteraturhistorien. Och jag har många, många favoritförfattare. En av de svenska som nu är gammal och så, det är P.O. Enquist. Han har gjort mycket. Torgny Ringgren finns inte med. Sara Lidman finns inte med längre. Men jag har många. Men där har du några namn då. Så att... Ja, det var jättespännande att lyssna på dig. Men jag tänker på, jag har läst boken också. Men jag tänker på att det var i alla fall för ett 30-tal år sedan väldigt kontroversiellt att ta upp Lestadius och göra honom till en privatdeckare och att vissa fortfarande tror jag kanske kan, att det kan väcka antipati. Har du fått någon kritik mot? Det kom fram en, när jag var i Kiruna kom det fram en västlestadiansk kvinna, riktigt sån där med huckle och hårknut och huckle och långkjol. Och hon tyckte att det var jätteroligt att jag hade skrivit boken, men hon hade inte läst den. Så jag har inte fått facit ännu. Däremot vissa av östlestadianerna, det är de vi har i våra trakter kring Sattajärvi, och de är ju mer, betydligt mer liberala, och där har jag fått läsare som faktiskt inte har något mot det. Alltså Lestadius, prosten i min bok, han blir ju en hjälte. En som ser igenom, vad kan man kalla det, nästan korruption och maktmissbruk och sånt i Pajala på den tiden. Så jag tycker själv att det är ett fint porträtt av honom. Sen kan jag inte låta bli att driva med honom lite grann, skämta med honom ibland. För han var inte en enkel person alltså. Ja, men liksom bråka lite med honom. Man ska inte stryka folk för mycket medhårs. Och det var faktiskt en debatt, tidningsdebatt i Norrländskan i Norrbotten om att jag skönmålade honom för mycket. Alltså en kritik från andra hållet att jag skönmålade honom. Det var Bosse Johansson, författare i Kalix, som sa det. Och han menade att jag inte hade tagit upp skallmätningarna och det här med skallgrävningarna. Och då sa jag att jo, men det har jag ju gjort på sidan då, där och där. Så att, det var tur att jag gjorde det. Så att det finns både och. Men nu när tiden har gått så länge så är det ju ingen större risk. Enda risken är ju att lestadianerna, de är ju många alltså. Lars Levis släktingar, det är, vi räknar dem i hundratal, om inte tusental. Några sitter säkert här i publiken. Släktingar till Lars Levi Lestadius. En av dem bor ju här i... Hans Lestadius bor ju här i Stockholm och han är släktforskare, och jag frågade honom faktiskt lite grann om, ja men du som har koll på släkten, han ska ni kontakta om ni vill veta mer om detaljer. Och så frågade jag, men vad hände sen efter det? Blev det nog flera präster till exempel efter honom? Nej, sa han, inte en enda. Mm-hmm. Ja men vad blev folk då efteråt? Alla, de var ju utbildade och så. Ja, de blev lärare. Och så blev de tekniker, och Hans själv, han blev ju industriingenjör alltså. Så de hamnade inom det profana området. Så det var Lars Levis, vad ska vi kalla det för, vetenskapliga sida som då har slagit igenom. En av dem blev OS-guldmedaljör, en av släktingarna. Kuggfråga, vem är det? Vem vet det? Vart är vi på väg? Claes Lestander, exakt. 1960. Han tog OS-guld i skidskytte. Bra! Det är, jag gillar folk som kan idrott. Ja. Här är en fråga. Jo, Gunnar Lestanti. Jag läste i tidningen helt nyligen att på initiativ av Bengt Pohjanen har det bildats ett meänkieli författarsällskap. Så jag är lite nyfiken att höra vad du har för syn på det här sällskapet och om du har någon relation till det. Ja, jag är inte erbjuden att bli medlem. Nej, men jag och min kollega Bengt Pohjanen, vi har ju haft lite schismer genom åren. Vi ska inte gå in i för mycket detaljer här, men
Nej, jag kan i alla fall säga att det började med på 1950-talet när min far var polis och hans pappa var smugglare. Och min far gjorde ett hembesök på gården där i Kangas i Kassa och skulle ju förhöra då Otto Pohjanen för hästsmuggling, och han var ju hästsmugglare, det har ju Bengt skrivit om också. Och då berättade jag, frågade min far, stämmer det här då? Jo, men då hade en ung liten pojke kommit ut springande på gården och skriker åt polisen. Och det var då Bengt. Och sen dess är det kört mellan våra släkter. Nej, men det, jag, han har ju flera bröder och jag har inga problem med hans bröder, utan det har väl någon litterär, litterär grej också. Jo, nej. Så jag är nog inte välkommen i Tornedals författarförbund. Bengt har ju gett ut en bok över Tornedals författare, alltså författarbiografi över tornedalingar, och den är inte jag heller med i. Det är vissa som tycker att det är ett kapitel som har tappats bort någonstans, men jag, nej, men jag är inte med i det. Så. Var det svar på din fråga, Gunnar? Ja, bara tack för det. Då var det här. Jo, ja, som gammal Vittangebo så är jag jätteglad att höra dig. Och samtidigt vill jag ställa dig en fråga. Du som är berömd författare, har du kunnat påverka till exempel SVT:s hur de skildrar norrbottningar? För nu såg jag att det kommer en andra avsnitt om bastubadarna. Och när jag kom hit 1982 och sa att jag badar bastu, så höll mina arbetskamrater på att svimma. De trodde inte att det kunde existera. Nej, bastuballetten har jag faktiskt sett i princip alla avsnitt där. Och jag känner ju de som är med där och dansar. Det var ganska häftigt att tänka sig de där på göra danssteg. Och man känner dem privat, så att säga. Då. Jag måste säga att det var ett väldigt fint program, väldigt fin serie. Och jag har hört, nu har inte jag bekräftat, men att nu i den fortsättningen så blir det kvinnor som badar bastu. Och vi vet ju, vi som har bastukulturen med oss från, nästan från födseln, att den är helig. Alltså den är våran terapeut. Vi liksom ältar våra bekymmer där och lämnar dem där på stenarna. Och när vi går ut från bastun, då ligger de kvar där på något sätt. Det är en rening av både kropp och själ. Och jag tycker det är den mest lyckade delen av finsk kultur. Alltså. Den har ju erövrat världen. Det är sauna. Det är fantastiskt egentligen. Jag är inte så brydd om man skildrar oss norrbottningar eller tornedalingar på med keps och snus och sådär. Jag bryr mig inte egentligen. Det kan vara humor. Och inte tar jag åt mig. Men om det bara blir det, då är det lite fel. Alltså. Men man brukar ju säga att man kan ju se Jönssonligan och inte tror man att alla stockholmare ser ut så där. Har basker och så att men när vi pratar om kulturskillnader så finns faktiskt en stor skillnad mellan oss uppifrån, oss samer, och jag är som sagt same också på min mors sida. Och samer och tornedalingar och de som bor i södra Sverige. Och vad är den största skillnaden? Vi har varit hos er. Men ni har aldrig varit hos oss. För vi har alla släktingar och bekanta. Och vi har kanske gjort lumpen i södra Sverige. Eller vi har rest. Och man charterflyg har man ju varit på Arlanda. Och man har åkt och jobbat kanske. Och allting. Så att vi kan södra Sverige. De kan ofta väldigt lite om oss, och en av de skildringarna som irriterar mig, det är just att mans rollen är så hård och kall, och jag känner så många män där som inte är så hårda och kalla, som håller på med kultur och ja, men sådana som Gunnar, intresserade av politik och samhällets utveckling. Alltså man har mycket tankar inom sig. Så är vi ju också. Men däremot, det finns kvar en hård och kärv sida. Men de finns även hos kvinnorna där uppe. Hos männen och kvinnorna. Och det tror jag helt enkelt beror på att vi var tvungna att vara hårda för att överleva. Det var så, alltså redan två generationer bakåt, min farfars
Då svalt, fanns det svalt. De svalt fortfarande. De fick nödhjälp från arbetsstugeprogrammet till exempel. De skickade upp till exempel till min fars familj skidor från södra Sverige. De hade inte ens råd att skaffa sig skidor. Och så vidare. Nödhjälp på 50-talet alltså. Och jag tänker just alla vi som är tornedalingar och samer. Alltså bredvid oss, osynligt, så har vi 100 systrar och bröder som alla är döda. Vi är den där enda lilla som hade turen, men också envisheten och jävlar anamma och tjurskalligheten och kunde klara oss på få kalorier. Det var vi som klarade oss. Så att vi har liksom selekterats ut att bli sådana här, och vi kan ju inte rå för det att vi är sådana. Så hårdheten har ju hjälpt oss överleva. Och kvinnorna är lika hårda som karlar. Man ska inte liksom kolla nu på bastuballetten. Jag tror nog det kan bli värre än vi anar. Flera frågor. Nu har vi... Hur mycket jag påverkar? Ja, jag har ju varit med i SVT några gånger, och när jag är med så försöker jag ju vara som... Jag försöker att prata som det är, liksom vad jag vet om. Till exempel i samband med gruvkrisen här så var jag ju med i Uppdrag granskning och sådär. Att jag försöker som bara säga, så här är det. Och min far var ju en intelligent och tänkande man, till exempel, bara som exempel. Och det var ju många, jag vet en renskötare i Kaunisvaara, det är de mest intelligenta människor som jag vet. Men de var ju födda på 30-talet. Då fick du inte gratis utbildning. Min far hade velat, hans dröm var att bli någonting inom skogen, kanske jägmästare. Men han var tvungen att bli polis, för att där fick du betald utbildning. Det var polis, tullare eller militär som man väl valde på. Då valde han då att bli polis. Så att det har ju begränsat oss. Men de gränserna finns ju inte kvar nu. Att nu kan vi gå högskola, uppfinna mobiltelefonnät till exempel. Om man heter Mäkitalo. Ja, det kan vi vara stolta över. Östen Mäkitalo. Vad gjorde han? Blev han mångmiljonär som Bill Gates? Nej, han gav bort det gratis. Han vann i det. ESM-nätet. Det är fritt fram. Vi ska utveckla Sverige. Det är skillnad på Bill Gates och Tornedalen. Bra, men då har vi en sista kort fråga här innan jag tyvärr måste dra sträck. Vi har någon där längst bak som har viftat länge också. Allra sist. Okej, då tar vi två. Jag ska svara kort. Två sista frågor och sen så... Jaha. Jo, det är sant. Tyvärr, det är så populärt, men jag är säker på att Mikael gärna pratar med er här efteråt också. Och jag påminner er igen om att böckerna också finns. Men då tar vi en fråga här och så tar vi en där bak. Tack för trevligt resonerande. Och det här med stanarismen, det har många följdfrågningar och diskussioner tror jag är levande för oss som har levt mitt i den hela tiden. Och vi möter den då man åker upp i norr ibland. Alla har någon ingång eller utgång. Intressant för mig var det en gång. Det är framförallt jag kommer att lyfta en annan sak. Det var då de intervjuade en präst. De var barnbegränsning. Och då säger han, ja, det är ett ingrepp i Guds skapelse, barnbegränsningen. Och det har ju startat en annan diskussion. Hur är det egentligen? Men jag tänker framförallt populärmusik från Vittula. Den har ju nått ut väldigt långt i världen. Och jag undrar, har du mött... Jag åker till Los Angeles, till Hollywood varje år. För jag har en son som bor där. Jag träffar gamla skolkamrater, bland annat från Korpilombolo. Och det har blivit en bokcirkel av populärmusik från Vittula. Har du mött läsare utomlands? Ja, det är roligt det där med den framgången med den boken. Om vi sammanfattar din fråga kort, så alltså har jag mött reaktioner utomlands. Och det svaret är ja. Kommer så väl ihåg, jag var i München på författarträff. Boken blev väldigt populär i Tyskland. De gillar den här sortens humor av någon anledning. Mycket, mycket märkligt alltså. Men roligt också. Och då var jag i Tyskland och i München och så träffade jag en tysk läsare. Och han berättade, han var från Bavaria, Bayern alltså, nära tjeckiska gränsen. Så de hade en speciell tysk dialekt. Och vet du, sa han till mig, att jag har läst den här boken nu. Och vet du, den här boken om Pajala, det var precis som i Bayern. Så han hade känt igen sig där, till och med där, ja.
Så är det den sista. Jo, som sörlänning så är jag lite nyfiken på relationen mellan tornedalingar och samer. Ja, det är intressant. Alltså, vi är ju egentligen samma folk, bara det att vi ändrade levnadssätt för ett par tusen år sedan. Renskötseln så att säga uppstod för 2000 år sedan ungefär. Och före det har vi varit jägare och fiskare, och vi jagar och fiskar samtidigt parallellt. Och rent genetiskt så finns det inget som egentligen skiljer oss åt, utan det är levnadsstilen som gör det. I mitt fall så vet jag ju att jag har samiskt ursprung, och jag är stolt över det, och jag har registrerat mig så att jag får ju rösta i Sametinget till exempel. Jag tror nog att den ändå är ganska god för det mesta. Och det var ju så att förut hade man ju utbyte av varandra. Då hade man ju renbeten emot kustmarken eller skogslanden, och de där stora renflyttningarna som från fjällen ner till skogsländerna på vintern, höstvintern och så, ända förbi Pajala och ända ner till Torneå, i vissa Haparanda-Torneå och trakten ner till kustisen. Under vägen så umgicks man ju tornedalingar och samer, och språken är inte så hemskt olika, så det är inte så svårt att lära sig samiska om man kan finska och tvärtom. Så då var det ju då samerna, då kunde de få bostad, kanske sälja lite kött, kanske slakta en ren, så fick då bofasta befolkningen kött, och tvärtom då att då gav de husrum åt samerna. Så det var, men visst fanns det konflikter också. Det var ju framförallt det här med betesmarkerna, när nybyggarna tog hand om betesmarker som traditionellt hade tillhört samer. Så det fanns ju, och det finns ännu, det finns konflikter. Men jag upplever att de stora konflikterna, det är nog mera i Malmfälten mellan inbyggare och samer. Där kan man möta, i Kiruna kan man faktiskt möta samisk rasism än idag. I Pajala, jo, någon gång, det finns där också. Men Malmfälten är det hårdare, tycker jag, Gällivare Kiruna. Så att, jo, så att vi är många här. Alltså, om man börjar nu kolla då bakåt släktforskning, då inser vi ju att vi har ju både finskt och samiskt ursprung, många av oss. Men det var ju att, ja, nu ska inte vara långrandig, vi ska avsluta här. Men det går nu ett program i med en radio. Bertil Isaksson har gjort forskningar om sina rötter. Han är ju då radioreporter där, och finskspråk och alltid. Och de kommer röster ifrån. Ja, men han sa det till mig, jo, men jag har kollat generna och de kommer röster ifrån. Ja, men det är ju självklart, sa jag. Jo, men så han vet att det är många som, om man säger till dem att du har dina rötter österifrån, så blir nästan förnärmade. De vill ha rötter söderifrån. Och det är att det liksom inte är riktigt lika fint att vara finsk ugrier än en german. Ja. Oh ja. Oh ja. Jag är österifrån, och det är jag jäkla glad över. Bra. Bra. Tack så mycket. Då vill jag bara tacka för min del även. Tack igen Mikael, tack Janina för det här samtalet. Tack också till våra syntolkare här som har gjort ett fint jobb. Tack till er alla. Förlåt för er som inte hann fråga en fråga, men jag är säker på att Mikael gärna pratar med er här ännu en stund och signera säkert böcker. Och signera där ute om det är någon som vill ha signatur. Alldeles bra. Tack så mycket Janina. Tack. Tack.